Ja, jag heter Fredrik Marklund och jag arbetar på Brottsförebyggande rådet på en enhet som heter polisforskning och utvärdering. Och jag ska prata idag om brottsförebyggande polisarbete i teori och praktik, har jag döpt den här presentationen till. Den består av tre delar. Jag kommer att börja med att prata lite grann om vad evidensbaserat polisarbete är. Den andra delen handlar om polisens brottsförebyggande arbete idag. Och den tredje delen om några erfarenheter och resultat från ett projekt som jag varit inblandad i. Det som jag pratar om som en liten referenslista och även information till hur man kan hämta vidare information kring det här, så bygger det främst på tre stycken källor. Dels så är en artikel av Larry Sherman som heter Targeting, Testing and Tracking Police Services, The Rise of Evidence-Based Policing 1975-2025. Det finns tillgängligt på nätet. Det finns också de här två BRÅ-rapporterna. Dels polisers syn på det brottsförebyggande arbetet och dels den här rapporten som handlar om brottsförebyggande arbete i hotspots. Jag har också satt upp som en referens där en sida som heter Center for Problem-Oriented Policing, en webbplats som man kan besöka där det finns väldigt mycket information kring problemorienterat polisarbete. Vad är då evidensbaserat polisarbete? Jo, det är sånt arbete som så långt som möjligt bygger på kunskap om what works. Det är sånt arbete som bygger på egna analyser av problem och åtgärder som kan vara effektiva i det lokala sammanhanget. Det är sånt arbete som bygger på en målmedveten önskan om kostnadseffektivitet för arbetet man utför. Och det är motsatsen till arbete som endast bygger på tradition, intuition, magkänsla som man brukar prata om i polisiära sammanhang, pinjakt eller generella teorier. Det här är en ganska vid definition som jag ställer upp där, eller som också finns då i de här källorna. Och anledningen till att man har den här vida definitionen, eller att vi lyfter fram den vid definitionen, det är att forskningsläget inte är sådant så att man bara kan använda forskningen som ett uppslagsverk och bara bedriva det så att säga bevisat fungerande arbete. Man kan inte se att man har ett problem och så börja söka i ett uppslagsverk och säga, ja men då ska vi applicera det här arbetssättet för det är bevisat fungerande. Vad man dock kan säga om man vill dra slutsatser från den forskning som finns angående det brottsförebyggande polisarbetet, så kan man prata om vilka insatser som har bäst förutsättningar att fungera. Det finns bland annat något som heter The Policing Matrix som består i en sån här sammanläggning av en massa studier, och jag tror att i dagsläget så har den här ungefär 125 studier av som håller då en viss kvalitet som man lägger samman för att dra generella slutsatser kring forskningen. Och utifrån den sammanställningen så kan man dra några slutsatser. Och det är att det arbetssätt som har bäst förutsättningar att fungera är sånt som är brottsspecifikt, sånt arbete som är proaktivt, arbete som har fokus på riskfaktorer, både vad det gäller människor och vad det gäller platser. Och det är också sånt arbete som utgår från underliggande problem. Och här är nog den sista punkten allra viktigast, för sånt arbete som utgår från underliggande problem är i högre grad brottsspecifikt, är också i hög grad proaktivt och har fokus på riskfaktorer. För känner man till de underliggande problemen så kommer det andra ganska naturligt. Hur går man då tillväga om man vill arbeta problembaserat? Jo, dels handlar det om att gå igenom tillgänglig forskning. Och här finns det en rad hjälpmedel på nätet tillgängligt. Det finns till exempel den Popcenter som jag nämnde där inledningsvis. Det finns också en webbplats eller en organisation som heter College of Policing i Storbritannien som jobbar med att tillgängliggöra information kring forskning. Jag kan också säga att vi på BRÅ har diskussioner kring hur vi ska kunna förbättra
vår information kring what works på det här området. Man använder sig också gärna av någon form av problemlösningsmodell, och här finns det lite olika varianter. Den som jag skulle vilja lyfta kallas SARA-modellen. Och det är en av grundstenarna i det problemorienterade arbetssättet. För er som inte känner till SARA så kommer jag återkomma lite grann kring den på nästa bild. Man använder sig också av tillgängliga hjälpmedel såsom brottstriangeln och tekniker för situationell brottsprevention. Man eftersträvar också en målstyrd samverkan med andra aktörer. Och man bygger in uppföljning och utvärdering i den verksamhet man utför. De här arbetsmodellerna och verktygen som jag pratar om, SARA, det är en akronym som står för Scanning, Analysis, Response och Assessment. Det handlar alltså, scanning handlar om att identifiera ett brottsproblem. Analysis handlar om att analysera brottsproblemet, beskriva det. Response handlar om att ta fram insatser eller respons som motsvarar eller går tillbaka till den beskrivning av det brottsproblem som man har. Och assessment om att utvärdera de respons man utför. Sen har vi då den så kallade brottstriangeln som då bygger på den så kallade rutinaktivitetsteorin. Och det är ett mycket bra verktyg, dels för verksamhetsplanering och dels för att analysera brottsproblem. Och vad man gör är att man då sätter ett specifikt brottsproblem i mitten av den här triangeln. Och sidorna på triangeln tar fram de delarna som måste till för att det här brottsproblemet då ska uppstå. Och det behövs en gärningsperson, det behövs offer och objekt. Och det behövs också att de här strålar samman i tid och rum. Det behövs en plats där det här brottet sker. Alla de här delarna kan man då samla information kring. Vilket är bra för att hålla koll på att man vet så mycket som möjligt om ett specifikt brottsproblem. En annan bra del, det är den här yttre delen av triangeln som kanske kan vara som vägledning till samverkan. Har man då information om gärningspersoner och om brottsoffer och så vidare så kan man då ställa sig frågan, vem behöver vi samverka med för att påverka den här situationen som vi har framför oss? Det kan då i sådana fall, till exempel om det handlar om gärningspersoner, att man vet viss information. Vi har ett problem med skadegörelse eller någonting. Vi vet att de som utför det här går på en viss skola eller någonting sånt. Så kan man då identifiera samverkanspartners i form av skolan eller i form av föräldrar kring den skolan och så vidare. Sen har vi då den sista delen där som handlar om tekniker för situationell brottsprevention. Och det är ju så att när det gäller polisiärt arbete så är det kanske främst situationell brottsprevention som är det som är aktuellt. Man kan påverka just situationen. Och det här är ett viktigt verktyg som jag tror i just när man planerar insatser att ställa sig frågan hur ska våra insatser fungera? Och där finns det då typfall av hur situationell brottsprevention kan fungera. Och det är genom att öka svårigheterna att begå brott, att öka den upplevda upptäcktsrisken, att minska vinsterna av brott, minska provokationer eller frustration som leder till brott, eller ta bort ursäkter eller incitament att begå brott. Att just definiera upp de här bitarna är viktigt för att ha ett bra brottsförebyggande arbete, för att man just tvingas att definiera hur det här arbetet som man utför ska fungera. Vad krävs då organisatoriskt för att det här ska kunna genomföras? Jo, först och främst så krävs det att det finns en planerande nivå där det finns kompetens att utföra den här formen av analyser och ta fram sånt underlag som för beslut om insatser. Det krävs också en beslutande nivå där man har en förståelse kring de grundläggande begreppen i det här arbetet som gör att man kritiskt kan granska det beslutsunderlag man får och prioritera de insatser som ska utföras. Det krävs också att det finns en utförande nivå, alltså poliserna i yttre tjänst till exempel, som känner förtroende för det arbete som utförs, som också får arbetsglädje genom att få
få det här förtroendet så att det planerade arbetet blir utfört i praktiken. Vad kan vi då säga om polisens brottsförebyggande arbete idag i förhållande till den evidensbaserade praktiken? Jo, man kan säga att det finns ambitioner, och ambitionerna finns till exempel i form av PUM, som är alltså polisens underrättelsemodell, och PUM-A som är applikationen för den här underrättelsemodellen. Och PUM kan man säga är en variant av den här SARA, eller det är en form av problemlösningsmodell. Och applikationen, tanken med den är att man ska just samla det här planerade arbetet just för att andra polismyndigheter ska kunna gå in och titta på vad man har gjort och kunna sprida goda erfarenheter. Det finns dock mycket problem kring PUM i dagsläget. Det används kanske inte alltid på det sätt som det är tänkt att göra, och det finns kritik mot att det inte har implementerats på det sätt som det kanske borde ha gjort. Ambitioner kan vi också se i form av de här samverkansöverenskommelserna som finns mellan polis och kommun. Men vi skulle vilja framhålla att i praktiken så är dock det brottsförebyggande arbetet sällan evidensbaserat. Och anledningen till det är att det underlag som man ofta har som man beslutar om insatser är svagt. Det finns en liten anknytning till den forskning på området, och det är väldigt ovanligt med utvärdering av det arbetet på det sättet att det är en effektutvärdering av arbetet. Om man frågar polisen vilket brottsförebyggande arbete man utför, så svarar poliser i yttre tjänst att man främst jobbar med trafikarbete, arbete på krog och synlighet. Och frågar man chefer så svarar de att man främst arbetar med ungdomar och samverkan. Det här arbetet är ofta planerat, men kanske ännu oftare egeninitierat. Men att det är planlagt är inte detsamma som att det är evidensbaserat. För särskådar man det här planlagda så är det allt som oftast utfört enligt vad som skulle kunna beskrivas som en SR-modell. Där man alltså i förhållande till den här SAR-modellen så är en väldigt hög tonvikt på scanning och respons. Alltså man vet problemet, man har i olika grad beskrivningar av problemet, och så sen tar man fram en insats. De brister som man kan se, de ligger just i de delarna som de här två A:na, alltså analysen av det underlag man har och uppföljningen av det arbete man utför. Att det finns problem med det brottsförebyggande arbetet och hur det fungerar, det har framkommit i flera studier av olika slag. Frågar man polisen vad de själva anser är hinder för det brottsförebyggande arbetet, så nämner de sådana saker som resursbrist, nedprioritering, låg status, också otydliga direktiv uppifrån och kunskapsbrist. Jag tror att alla de här hinder som man lyfter fram hänger samman, men jag skulle väl kanske främst vilja lyfta de där tre första och relatera dem till brister som finns på den planerande och beslutande nivån. Och där kanske en bristande förståelse och kritisk granskning leder till sämre prioriteringar, vilket också i sin tur leder till att man onödigt tarvar resurser, och sen när det uppstår resursbrist så prioriteras det brottsförebyggande arbetet bort. Det är också så att dåligt planerade insatser eller sämre planerade insatser är svåra att följa upp, vilket leder till att poliserna upplever att arbetet de utför inte kan värderas. Vilket också leder till att det brottsförebyggande arbetet får en låg status. Men jag ska prata lite grann om, det var så här att vi gjorde en studie av hotspots i svenska städer. Och vi gjorde den mot bakgrund av att vi ville veta om det fanns underlag och potential för polisen i Sverige att koncentrera sitt arbete till platser gällande olika brottstyper på samma sätt som det har framkommit i ganska hög utsträckning i amerikanska studier. Ett annat syfte med det här hotspots
projektet var också att vaska fram intressanta projekt som vi skulle kunna genomföra i samarbete med polisen runt om på några ställen i landet för att kunna utvärdera det arbete man utför. Det var så här att vi identifierade 3 stycken intressanta brottstyper och städer i Sverige där vi tog kontakt med polisen. Det rörde sig bland annat om personrån i Stockholm, bostadsinbrott i Göteborg och våld utomhus i Eskilstuna. Och vi gick då ut med en förfrågan om man ville samarbeta med oss och vi erbjöd då att vara med och ta fram underlag för det brottsförebyggande arbetet och diskutera insatser. De övergripande målen med de här projekten det var att dels minska brottsligheten då, men också att öka polisernas delaktighet i det brottsförebyggande arbetet. Och det man kan säga är att vi gick in med metodstöd till den planerande nivån. Vi bidrog med analyser av brottsligheten. Vi hade introduktionsutbildningar i problemorienterat polisarbete med poliserna i de aktuella organisationerna. Vi introducerade dem också till relevant forskning på den brottstyp som man skulle arbeta med. Och under det här året som vi genomförde projektet så fungerade vi också som en diskussionspartner för det arbetet man utför. Och i Eskilstuna här då, så jobbar vi då med våldet utomhus på stan. Och från analyserna så kunde vi se ganska mycket av det som vi såg i filmen här. Vi kunde se att ungefär en tredjedel av våldet skedde på 3 platser i Eskilstuna. Vi kunde se att det skedde sena kvällar och nätter, onsdag, fredag, lördag och att det fanns en stark koppling till ett fåtal krogar i stan. Vi kunde också se att det fanns en koncentration av brottslighet vid krogstängning. De insatser som man arbetade med i Eskilstuna det var att skapa ett kröganätverk för att få krögarna involverade som att ta sin roll som en del av det brottsförebyggande arbetet. Eskilstuna polisen ändrade också sin inriktning när det gäller krogkontroller från att ha öppna krogkontroller som var jämnt spridna över stan till att ha dolda krogkontroller lite grann med ett fokus på att påverka de krogar där man såg mest problem med överservering. Man arbetar också med handledning av ordningsvakter för att förbättra samarbetet mellan ordningsvakter och polis och jobbade också mycket med att försöka få ordningsvakterna att just se sig själva som en del av det brottsförebyggande. Man arbetar också en del med miljöjusteringar då kring krögarna kring de här områdena utanför krogarna. Med att bland annat stänga av gator för biltrafik och placera taxistationer på ett sådant sätt så att det skulle minska riskerna för våldshändelser. De tekniker Eskilstuna polisen arbetar med här handlar om att öka svårigheterna att begå brott, att minska provokationer eller frustration och att ta bort ursäkter eller incitament att begå brott. Och en viktig del i det här sammanhanget tycker jag det, när man tittar på det här och även ser på filmen där så är det lätt att säga att ja, men det här gör vi redan alltihopa. Men när vi genomförde det här projektet tillsammans med Eskilstuna och polisen med ett väldigt tydligt fokus på vad vi ville uppnå med det man arbetade så upplevde faktiskt polisen i Eskilstuna att man arbetade på ett annat sätt än vad man gjorde tidigare. Trots att de också arbetade med krogtillsyn och med ordningsfaktor och så vidare. Så det viktiga i det här sammanhanget tror jag är just att fokuset på vad man vill uppnå ger en skillnad. Man behöver inte arbeta med helt nya insatser eller det behöver inte vara någonting helt nytt. Bara att man gör det man gör på ett sådant sätt att det är fokuserat. Om vi tittar lite grann på resultatet så kan vi se att anmälningarna om våld i Eskilstuna stad minskade totalt med 16% under den här projektperioden. Och går man ner på den nivån och tittar på hotspots där arbetet utfördes så kunde vi se att 28% minskning under de heta tider, alltså onsdag, fredag, lördag, sena kvällar och nätter. Då. Samtidigt så ökade brottsligheten eller våldet med 8% i den övriga stan.
Vi hade också svar från ordningsvakter där vi ställde frågor kring överservering på krogarna där de arbetar, kring berusningsnivåer och våld. Och när de svarade, ordningsvakterna svarade på de här frågorna, så kunde vi se att det fanns ett samband mellan de ordningsvakter som upplevde att överserveringen minskade under projektperioden, att berusningsnivåerna blev lägre och att våldet också minskade på de krogar man jobbade. Här ska man dock lägga in en brasklapp i att den anmälda våldsbrottsligheten utomhus under den här tidsperioden har minskat i hela landet. Vi har gjort vissa analyser för att jämföra brottsligheten i Eskilstuna stad och brottsligheten i hotspots med övriga landet. Och man kan till viss del se att det är skillnad i hur trenderna går, vilket kanske skulle kunna tala för att man kan se det här resultatet som något positivt. Vad lyckades då i arbetet med det här projektet? Jo, vi kunde se ett stort engagemang bland poliserna som arbetade. Vi kunde se att man upplevde att den måldrivna samverkan var någonting man uppskattade. Och vi kan också se nu i efterhand att man har fortsatt att arbeta på det här sättet. Man har också vidareutvecklat arbetet. Bland annat så gjorde man så att man analyserade brottsligheten och tittade på de gärningspersoner och målsägare som fanns i de här ärendena och identifierade 30 personer som hade förekommit under ett års tid i minst tre fall, alltså både som brottsoffer och som gärningspersoner. De här har man inte riktigt bestämt vad man ska göra, men tanken är att man på något sätt ska gå ut med någon form av erbjudande om stöd och hjälp kring den problematik som kanske gör att de hamnar i de här situationerna. Tycker jag är ett jättespännande och intressant initiativ som polisen i Eskilstuna har tagit där. Avslutningsvis så skulle jag vilja säga så här att ställ högre krav på planeringen av det brottsförebyggande arbetet. För det underlättar prioritering. Det underlättar valet av vad man ska arbeta med. Det ger också en långsiktighet för det arbete man utför. Det leder också till effektivare samverkan, tror jag. Och det ger bättre möjligheter till uppföljning av arbetet. Det höjer statusen för poliserna som utför det här, vilket är en viktig del. Och sist men inte minst, kanske från mitt perspektiv, så bidrar det också till evidensbasen på det här området. Så. Tack.